vi. Snygg den här. Inte sönder nu med dina kockiga fingrar. Nej, det är inte bara det. Det är inte bara det. Jag skojar. Det är bara den här. Fan vad händer det då? Liksom. Breakfast. Cool. Jag bara trycka ner på plattan. Det var bryst. Det här är ju bäst. För ett barn. Det här var ju bästa pettigheten. Den där. Och när det är klass kan det till. Det bryter av en stabil. Men det här är ju släckt ihop allting liksom. Ja, det är ju det. Jag skulle ha det som en som jag har en whisky. Jag har aldrig ballat in så rom med lite maskin. Ja, så en sån där så här mycket och så bara det så liksom, börjar kan. Jag kan hellre vara kul på is ibland. Ja, så is på drivmedel. Ja, och så skulle man kunna ha det. Ja, det är precis. Då kommer man kanske det här på slutet. Ja, det är isen. Kommer man allt på andra vägen. Ja. Men den här är helt perfekt. Det är minst. Den är helt perfekt. Precis så här som man vill ha den. Ja. Ja, tackar. Och så är den visionen av att det viktigaste, det är lite skillnad på det här, den vi köpte i Wien. den var ju bara vitten. Och den var ju liksom mörk grön. Alltså. Oj. Den var inte. Jag tycker den etiketten är helt. Jag tycker etiketten är 100 poäng. Ja, jag hoppas också att vi satte den ju långt ner, för att vi sätter våra etiketter långt ner. Jag tycker de är inte har dem på mitten. Jag har några som är på mitten i lådan och kollar. Men jag tycker att det där blir coolare. Liksom.